Marcus Törnstrand, du missar förra matchen på grund av en stukad fot. Hur står det till med den idag? Det blir bättre och bättre och just nu är det fullt tillbaks, så det är skönt. Så du är tillgänglig till Värnamo-matchen? Ja, fullt med. Det låter bra det. Har ni snackat något om Värnamo? Ja, vi gick igenom hur de är som lag och så nu, så nej, vi har full koll på dem. Så det ska bli kul att spela. Vad är det för typ av lag då? Vad, kommer vi känna igen dem från förra året? Ja, de har ju Vlad och spelar ju där och Gajete, men de är ett bra lag. De är ungt och de vill spela fotboll, verkar det som. Så det kommer bli en tuff match och det gäller att vi är på tårna redan från början. Så det blir en tuff match. Det är alltså toppen mot botten och ett lag som vill spela fotboll, det passar väl er ganska bra ändå? Ja, jag tror det kommer bli en jämn match och det gäller att jobba hårt i 90 minuter. Och bara vi tar kampen och jobbar fullt ut så kommer det gå bra. Här senast fick laget klara sig utan dig. Hur tycker du de skötte mot Varberg? Nej, jag tycker det såg bra ut, tycker jag. Jag tycker vi borde fått in en boll där på slutet, men det är sånt som händer liksom. Men ett kryss. Kanske skulle vara skönare med en vinst. Men jag tycker att de skötte sig bra. Du har fått lira mycket nu här i säsongsinledningen. Hur tycker du att det funkar för dig personligen? Jag tycker att det har funkat bra. Kan såklart bli bättre, men det känns bra. Så det är bara att fortsätta på träningar och så kommer det bli ännu bättre. Daniel Theorin som du lirar ihop med, hur trivs du med honom? Det är en jätteduktig fotbollsspelare och jag tycker vi kompletterar varandra ganska bra. Liksom, jag lyssnar på honom väldigt mycket, men även att han lyssnar på mig. Så nej, men som sagt, vi kompletterar varandra bra. Men jag tycker hela backlinjen känns bra. Med Johannes också, han snackar och så. Så jag tycker vi tillsammans gör ett bra jobb.